tar det nästa. Rita de tre linjerna A, B och C i samma koordinatsystem. Linjerna innesluter ett område som har formen av en triangel. Beräkna triangelns area, den ska vi göra. Okej, okay. Innan vi kan göra det så det är bra om vi kan titta först om vi kan omvandla allting i y är lika med kx plus m. Det är lättare för oss att rita graferna. Så vi tar A först nu då. Om vi adderar båda led. Så har vi y är lika med 3. Så k på den är 0. Och m är lika med 3. För b. Om vi adderar båda led med 2y. Med 2y. Så får vi 2y är lika med 3x. Alltså den här är 0. Om vi dividerar båda led med 2. Så har vi y är lika med 3 halv x. Så k på den är 3 halv. Och m är 0. För c. Om vi dividerar båda led med 3x. Så har vi 2y för c. 2y är lika med negativ 3. X dividerar vi båda led med 2. Med 2. Så har vi y är lika med negativ 3 genom 2 x. Okej. Ska vi titta nu på den. Här är ett koordinatsystem som jag har gjort nu. Eller det är GeoGebra som har gjort det, om man säger så. Vi kan börja med, först med k är 0, m är lika med 3. Så här är det. Den är vår linje. Det andra, 3 och 2. Alltså 0 där. Och sen 2 steg och sen 3 steg uppåt där. Och den andra 2 steg. Och sen 3 neråt så. Negativ då. Så som vi ser att den här triangel är den punkten och den punkten. Okej? Så, om vi räknar hur många är det från F till D. 1, 2, 3, 4. Alltså 4 är basen och höjden är 1, 2, 3. Så, vi ska ta bort grafen nu. Så för att räkna area. Area är lika med basen gånger höjden. Dividera med 2. Så har vi basen som är 4. Höjden är 3 genom 2. Den här blir 2. Så har vi 6 area enheter.